Ja, det är en helt fantastisk dag här ute på Fjäråsbräcka naturreservat. Och här står jag vid sjön Lygnen. Visst är det en helt fantastisk utsikt. Och jag befinner mig här ute i naturreservatet för att prova APRS, Automatic Packet Report System, som är ett positionssystem bland mycket annat som vi radioamatörer har möjlighet att använda. Och det finns många radioapparater på marknaden, både handapparater och mobilstationer som kan sända och ta emot APRS-spottar som vi säger. Och här kan jag göra detta tack vare min handapparat Yaesu FT5 David. I bilen har jag min Yaesu FTM 500 och hemma i Onsala så har jag en Yaesu-station stående som Digipeater och iGate för att kunna ta emot och sända vidare spottar. Både via radio men också över internet så att fler ser var vi är någonstans när vi är ute och är portabla och ute och kör och så vidare. Och i den här filmen tänkte jag att vi skulle prata om ett TNC, ett KISS TNC, Keep It Simple and Stupid Terminal Node Controller, som möjliggör dig att vara aktiv på APRS även om du inte har en radiostation som har APRS, men också om du vill få till det lite smidigare med kontakten emellan din APRS-radio och till exempel en mobiltelefon eller platta eller dator. Så att du smidigare kan se var människor befinner sig någonstans och smidigare kunna skicka spottar. Det är vad den här videon handlar om och du är varmt välkommen. Sedan några år så har det amerikanska företaget Mobilink skapat olika KISS TNC för oss radioamatörer. Och jag har nu införskaffat mig sådan. Jag har införskaffat mig det senare. Mobilink TNC 4 som nu finns här i min Savotta bröstficka. Ja, jag tänker ju att jag ska ha med mig den här när jag är ute portabelt för att lättare kunna kommunicera och ta emot spottar via min mobiltelefon. För att den här TNC är kopplat till radion via en liten kabel och ifrån TNC till telefonen via Bluetooth. Ja, det tycker jag är helt fantastiskt och det är ju väldigt smidigt att helt enkelt ta fram telefonen, se var folk är någonstans, skicka och givetvis ta emot spottar på ett väldigt enkelt sätt. Ja, här i min Savotta bröstficka så har jag då det här Mobilink TNC 4. Här ansluter med en kortsladd till min Yaesu FT5 David till själva Mobilink. Och ja, det här är riktigt naggande liten god TNC. Ja, den är ju inte alls stor och har batteridrift faktiskt på hela 2 dygn. Och är verkligen enkel att använda. Och här sätter man på den på lilla knappen här. Man ser tydligt när den är ansluten, när man sänder och så vidare. Här finns möjlighet att resetta rent manuellt. Här finns det USB-C-laddning och anslutning till din radio. Och ja, den väger ju absolut ingenting. Jag vill inte köpa det här direkt från USA för Mobilink är en amerikansk tillverkare. Ja, det blir mycket porto och andra avgifter för oss som bor i Europa. Så jag hittade en tysk återförsäljare som fanns länkad på Mobilink hemsida. Och jag köpte det från dem. Det här är inte något samarbete med dem, men jag måste ju säga att de var väldigt trevliga och väldigt snabba på att leverera och en bra service. Och svarade fort och enkelt på mina frågor. Så jag rekommenderar verkligen den här återförsäljningen ut efter det intrycket de gav. Länk ner i beskrivningen. Och ja, det finns då förstås ett antal olika tillbehör till det här TNC. Man vill ju kanske ha då en sladd som passar sin radio. Och jag köpte då till en sladd som passar just till Yaesu-apparater. TRS-kabel här. Och jag har också en kabel som till min Yaesu FTM 500 i bilen. Som jag ansluter bak på datauttaget. Väldigt enkelt och så har jag också skaffat en förlängningssladd. Så att jag kan ha den här framme i bilen. Ja, det hörde du APRS-spotten som sände ut. Som den här tar emot här. Riktigt trevligt att veta att spottarna kommer fram ifrån Onsala, Digipeater och iGate. Varför ska man skaffa ett mobilt TNC? Ja, det är ju väldigt smidigt när man inte har möjligheten att ha APRS Terminal Node Controller i sin radio och helt enkelt vill komma igång med APRS men också då bygga ut funktioner så att man kan se spottarna på sin telefon eller platta. Både ute portabelt med handapparaten eller i bilen eller faktiskt också hemma i schacket. Det är ju väldigt kul att få se allting visuellt och du kan ju också då bestämma
Om den ska använda internet eller om den då bara ska köra över radiovågor när du använder de här apparna. Och det är ju riktigt bra. Jag föredrar ju radiovågor för då känns det ju som att man kör det på riktigt, men ibland kanske man måste fuska lite grann förstås. Vad är det första man gör när man skaffar sig Mobilink TNC? Ja, det är givetvis att läsa manualen, ladda upp den, anslut den med kabeln som du har köpt mellan då Mobilinken och din radio. I det här fallet så är det en vanlig 3,5 meters kabel in till handapparaten. Du ställer in handapparaten eller mobilstationen på ditt lands OPRS-frekvens. I Sverige så är det på 144-800. Är det redan en OPRS-station som den här, så stänger du av det mobila handapparatens TNC. Vad är det då det första man gör när man skaffar sig ett Mobilink TNC 4? Ja, det är att man givetvis läser manualen. Man laddar upp TNC. Man ansluter kabeln till radion och ställer in sin radio på OPRS-frekvensen för sitt land. I Sverige är det för 144-800. Och är det redan en OPRS-radio som min FT5 David, så stänger du av då OPRS TNC i radion, utan det kommer då Mobilink ta över helt enkelt. Sedan tar du och laddar ner Mobilink-appen, för nu ska vi helt enkelt ställa in själva Mobilinken så att den fungerar helt felfritt. När du startar upp ditt mobila TNC så börjar den blåa lampan lysa och då kommer det att dyka upp i din blåtandsmeny på din telefon. Och du sammankopplar den till din telefon eller platta. Sen trycker du på klart och sedan så går du helt enkelt till Mobilink-appen och fortsätter din konfiguration. Och där trycker du på Connect. Och här får du då fram olika blåtandsanslutningar. Jag trycker på TNC 4 och direkt så ansluter den väldigt enkelt och smidigt. Ja, vidare så ska du ställa in audio output och det är inte så svårt, utan man kan helt enkelt välja de inställningarna som är förvalda. De verkar ha fungerat väldigt bra. Och här ska output-tonen vara 1200 Hz. Och här är frågan då vilken PTT-style man ska ha. Och då visar det sig att min handapparat FT5 David ska ha multiplex. Och min Yaesu FTM 550 ska ha simplex. Så fungerar inte TNC när du trycker på transmit, eller jag har sagt att radion inte sänder, så kan det helt enkelt vara så att du får byta själva PTT-stylen. Men vi tar och tittar här på radion. Starta skärmen lite grann som man ser. Och här trycker jag helt enkelt på transmit. Och det sänder radion. Och vi tittar också på själva TNC här. Och då lyser den rött här. Så enkelt är det att få igång själva sändningen. Sen har vi audio input level. För att ställa in input volume level så gör du så här att du öppnar square helt hållet på din radio. Så att den kan ta emot riktigt här i audio input settings i appen. Och då ska den gå upp här förbi det gröna och in lite grann på det röda och släppa den ganska snabbt. Då vet du att du har en bra nivå enligt manualen. Man kan också använda auto adjust och det är faktiskt hit man ska ha den dit upp. Ja, så jag tror nog att 2 blir alldeles utmärkt här. Vidare så kan man ta och välja power settings, och det som är så fint med TNC4 här är att du kan välja hur du vill koppla på den här power on with USB power eller power off with USB power. Här kan du då välja hur du helt enkelt vill ha de här batterinivåerna. Väldigt trevligt tycker jag. Sen har vi KISS parametrar och jag rekommenderar de som står här. De fungerar väl och är väl de också som är förinställda helt enkelt. Modem settings. Ja, här ska vi ha 1200 baud AFSK. För det man använder i APRS-sammanhang här. Här kan man också välja BT Connection Tracking, Enablement TNC is used for digipeating. Om man vill ha det. Så det finns lite mer funktioner här att fördjupa sig i. Så Device Information finns ju också. Och här har vi också att man kan spara på inställningarna.
Det som är viktigt är nu när man är klar med inställningarna på TNC, för man behöver faktiskt inte göra mer än så här. För nu har vi fått iväg det hela och allting verkar bra och fungera. Det är att man faktiskt trycker på disconnect och stänger ner appen. För att annars så kanske det inte fungerar med att komma igång med de övriga apparna. Så det är viktigt att man disconnectar och stänger appen. Det räcker inte att bara stänga appen utan du måste också disconnecta. Det finns 2 stycken väldigt populära appar som man kan använda tillsammans med Mobilink. Och det är OPRS Droid och OPRS FI. Och båda kostar en liten slant att köpa. Jag tror att OPRS Droid kostade 50 svenska kronor. OPRS FI 80 svenska kronor. Och det måste man också ha ett löpande abonnemang så att säga. Att man köper ett år i taget för samma summa som man köpte appen för att få tillgång till alla olika funktioner. Och jag tycker båda fungerar bra. Och jag tar och visar de här så får du välja själv helt enkelt vilken du skulle föredra. Det första du gör när du har laddat ner OPRS Droid, det är att du går till de 3 prickarna längst upp i högra hörnet och du går till egenskaper. Här börjar du längst upp på anropssignal och här ska du ange din anropssignal som du ska sända ut. Och här ska du inte ange SSID utan det gör vi i nästa steg. Här har jag då angett min anropssignal. Sedan går jag till SSID och här är det viktigt att man väljer rätt för det ändamålet när man är ute och helt enkelt skickar sina OPRS-spottar. Primärstation, det är /0, det är du har hemma i ditt hemma QTH. Och portabelradio, det är /7, det är när du har din handapparat och /9, det är mobilstationen. Så du väljer helt enkelt vart du använder den någonstans så att säga. Så jag väljer då portabelradio. Sen har vi OPRS Digiväg och här fyller du i wide 1:1, wide 2:1. Så kommer det att fungera alldeles lysande. Det finns lite andra inställningar men det är för dig som är lite mer expert på området. Egenskaper för anslutningen. Här handlar det om att välja anslutningsprotokoll. Här väljer vi KISS TNC. Vi går och anslutningstyp blåtand SPP. Klientmod iklickat. Vi väljer själva Mobilink här i. Och så är vi faktiskt klara med den här inställningen så enkelt. Så vi tar och tittar på nästa. Så ska vi se här om jag inte missar någonting. Ja, vi har OPRS-vägen SECD. Vi har egenskaper för anslutningen och det var ju då blåtand. Det har vi ju redan fyllt i. OPRS-symbol på kartan. Här kan du då välja vilken symbol som ska synas. Och här kan vi ju ta något lite käckt här kanske när vi är ute med handapparaten. Någon gubbe kanske. Ser vi någon gubbe här tror jag. Nej, just nu hittar jag faktiskt ingen gubbe. Konstigt, jag tar en 7 här för /7 då. Det får väl bli bra. Så, okej. Röstfrekvens. Jag kan sända ut en med spotten. Vilken frekvens jag finns på om någon vill nå mig. Här har jag lagt in anropsfrekvensen. På 2 meter för oss här i Sverige. Kommentarsfält kan man också skriva ut. Man skickar med ut med spotten. Här har jag valt ute på potäventyr. Riktigt trevligt. Och platsinställningar. Här kan man då välja hur den ska skicka ut platsinställningar. Och jag väljer här platskälla. Periodisk GPS väljer jag här. Man kan välja smart beaconing om man vill eller manuell positionering. Jag väljer periodisk GPS och nätverkspositionering. Längsta tid för uppdatering. När jag är ute och kör bil så har jag väl 3 minuter. När jag är ute här och kör med handapparat så kanske jag har lite mer sällan här. Kanske 5 minuter. Hemma har jag en gång i halvtimmen, det räcker gott. Längsta distans för uppdatering, det vill säga att jag måste flytta mig en bit för att den ska skicka nästa spot oavsett hur lång tid det tar. Utan hur lång tid det har gått. Och här väljer jag 0 för då vet jag att jag sänder exakt var 50 minut. Om det är det jag vill. GPS noggrannhet, hög väljer jag här. Och man kan också klicka i här använda GSM nätverksenhet som nätverksposition om man vill. Så det finns lite olika möjligheter där. Vad mer?
Enskildhet för positioner kan man välja om man vill skicka en tvetydig position. Man kanske inte riktigt vill tala om vad man är, men då kanske man inte ska skicka ut några spottar heller, tänker jag. Skicka hastighet och bäring om man vill. Man kan också skicka höjd. Då blir meddelandet lite längre, så jag sparar ner på den informationen. Avisering. Här kan man då välja hur man ställer in. Man vill att den ska blinka, helt enkelt TNC. Eller appen menar jag, förlåt mig, appen. Håll skärmen aktiv. Det är ju väldigt trevligt om man till exempel har den i bilen, att du hela tiden har den aktiv. Så den är igång. Det är bra inställning man vill. Ja, så det är allting vad du bör göra för att ställa in OPRS Droid för att fungera med ditt Mobilink TNC och med din handapparat eller mobilstation. Jag fick vi ett trevligt sällskap i portabelschacket. Riktigt trevligt, är ju inte utsikten sämre. Ja, för att nu starta OPRS Droid så trycker du på starta spårning och då ser du att den går igång. Och nu med 50 mellanrum så kommer den nu skicka ut en spot. Och kan också klicka på skicka position, så skickar du ut en extra spot. Och allting då är efter de inställningarna som du har gjort, helt enkelt. Klickar man på pilen här uppe så handlar det om att man kan skicka meddelanden. Riktigt trevligt. Och man kan skicka meddelande, man skriver anropssignalen, skicka meddelandetexten okej, så sänder radion iväg. Väldigt enkelt. Vad mer? Ja, det är väl i stort det som finns. Det finns då också en kartfunktion. Och här kan man också ställa in hur man vill se det hela. Jag har valt att det ska synas bara det som har kommit via RF-vågor, det vill säga via radiovågorna. Och enligt de senaste 2 timmarna tror jag. Och ja, här kan man då se vad som har hänt här. Riktigt trevligt att få positionerna på kartan på det här sättet. Ja, det är väl allting när det gäller OPRS Droid-appen. Så nu tar vi och visar OPRS FI. Efter att du har laddat ner din OPRS FI-app så går du till mer. Och här har vi User Guide, viktigt att läsa förstås. Vi har inställningar. Här handlar det om att ställa in hur själva kartbilden ser ut. Att om man vill visa stationers anropssignal, aktuell positionsmarkering, och det är klart man vill, tänker jag. Här handlar det om att ställa in vilka enheter i tid och så vidare, att man vill ha hastigheten i kilometer i timmen och i Celsius och så vidare. Inga konstigheter. Prenumeration för extra funktionalitet, ja, det måste man då ha för att kunna använda den här fullt ut. TNC och DSP-modem. Jag trycker på Disconnect. Och när jag helt enkelt klickar på TNC-knappen så får jag fram olika blåtandskopplingar. Och här har jag då mitt TNC Formulink. Tryck på den och nu står det Connecting och nu är den connectad helt enkelt. Riktigt bra. Så enkelt. Man kan köra lite iGate och så vidare. Att man vill sända ut också över internet, och det jag har klickat bort här, det vill inte jag. Jag kör radiovågor. Helt enkelt. Och ja, det är klart, är man ute i terrängen här med handapparat så kanske man vill ta lite extra hjälp på internet, och det är ju inte konstigt. Map Overlays, här kan man ta och välja till olika funktioner. Ingenting jag har grejat med. Och ja, det är väl i stort sett det man behöver göra. Vad mer? Fyr, ja. Här tar man då och ställer in sin station. Helt enkelt. Jag väljer in en station, alltså skapar jag den här. Jag har skapat en för SM6 YC-9. Eller om jag är ute och går portabelt. Helt enkelt -7. Så, och den här appen går ju också att använda om man vill använda den för att sända över internet bara. Här så väljer jag vill visa att jag märker min position, att den går ut. Att jag sänder via TNC. Och att jag här inte sänder via internet, om jag nu inte vill det förstås. Här ser jag min position ifrån telefonen och fart, höjd, och noggrannheten är på 3 meter. Senaste sändningen var för 6 minuter sedan, och jag klickar på inställningen här, vad jag mer. Här kan man då välja då vilken bild jag skickar med, och jag vill ju först och framförallt ändra det faktiskt till -7. En cykel är trevligt. Jag kan skriva här skriva test där bara. Paketväg, viktigt här igen då. Wide 1T, Wide 2T, och det ändrar du helt enkelt där nere, och här finns de ju förinställda också för lite olika alternativ. Men ute portabelt, ute mobilt,
så rekommenderar jag detta. Här har vi också minsta sändningsintervall och maximala sändningsintervall. Här har jag valt det minsta ska vara 3 minut och det mesta ska vara 20 minut. Så det får man experimentera lite grann. Så det funkar lite annorlunda än Operas Droid. Men här kan jag sända då, skriva ner det givetvis då till 3 minuter någonting. Ska vi se här. Vad tog den vägen nu? TNC 4 var det, ja. Och inställningar. Och här tror jag till minsta kan vara 5 minuter. Så mellan 3 och 5 minuter ska den sända. Tvetydig position kan man sätta på och av. Man kan välja skicka höjd eller inte. Ja, enkelt att ställa in, helt enkelt. Inga konstigheter. Och trycker på aktivera fyr så startar helt enkelt den att börja jobba från Operas FI och börja skicka då positioner då via Mobilink TNC ut via radion. Så enkelt är det faktiskt, så att det är inga konstigheter. Vi kan skicka meddelanden här. Här har jag redan fått en del meddelanden. Jag provade igår här, skickade jag till min kära bror som 6 UNC. Funkar kanon, skriver han. Och här är lite gamla meddelanden jag har provat. Så väldigt enkelt att skicka. Jag trycker plus. Och Operas meddelanden sänds på amatörfrekvenser och Operas nätverk. Och kan publiceras på flera platser. Alltså det är öppet, alltid skickas. Det är ju inget krypterat. Och här kan jag helt enkelt skicka ett meddelande igen om jag vill. Jag kan skriva ut och gör film. Ut och filmar. Så, trycker på så. Och här går Opera-spotten iväg. Riktigt trevligt. Så inga konstigheter. Allting fungerar. Så väldigt enkel app att jobba med. Här kan man också se på kartan, spottarna och så vidare. Man kan se att TNC är igång. Nu har inte jobbat så mycket med inställningen här appen. Men det finns säkert mer att utforska. Men så här kommer det igång i alla fall med Operas FI och Operas Droid. Så lycka till med installationen och konfigureringen. Jag tycker ju det här är verkligen ett riktigt bra köp. Enkelt. Att det är en tysk återleverantör, riktigt bra. Och jag känner nu också att det här blir ju toppen, att man kan ha det här kittet, att man alltid har med sig den här i sin Saota bröstficka. Men nu ska vi gå ut till bilen och se hur jag har ställt in detta i bilen. För det går ju faktiskt att göra så här att man använder den här mobillinken både i bilen och hemma. Riktigt smart. Låt oss nu titta i bilen hur jag installerat mobillinken. Och ja, här har jag nu Yaesu FTM 500, inga konstigheter. Jag har min iPad fast på en fäste med sugpropp och sitter riktigt bra här. Jag ser klart och tydligt på skärmen. Nu har du lite motljus här, men det är ju väldigt käckt att ha en större skärm. Man kan se meddelanden, man kan se trafiken, man kan se kartbilden. Ja, då har jag ju då kopplat mobillinken då anslutningskabeln till radions datauttag. Den här kabeln var ungefär 1,5 meter lång och räckte inte riktigt hela vägen, och så skaffade jag en vanlig TRS förlängningskabel. Inga konstigheter, och anslöt denna. Jag vill ha den här fram så jag kan se att den är på. Jag kan stänga av den, jag kan ladda den, och alla bilar har någon slags laddningsutrustning givetvis idag. Så enkelt att ta den fram här. Och jag startar bara, anslöt Operas Droid här via min Samsung tablet. Precis som jag gjorde, och visar på telefonen. Absolut inga konstigheter. Och här måste man också då ha avstängt Operas-funktionen på radion. Och varför jag vill ha det så här vid längre resor med mobillinken, det är ju faktiskt för att jag helt enkelt vill kunna se allting lite tydligare, få en bra kartbild, se meddelanden. Ja, kan ju faktiskt inte vara så dumt som ett komplement när man kanske gör lite längre resor. Ja, det var allting om Mobilink TNC 4 för denna gången. Tack så mycket för att titta. Glöm inte gilla, följ och dela med dig av materialet förstås. Och klicka gärna i ringklockan så ni inte missar nästa spännande film.
Och vill du stödja kanalen så gör detta gärna genom Buy Me a Coffee, länk i beskrivningen. Ha det riktigt skönt, kör med portabelt och OPRS så hörs vi snart igen. Det var allting från SM6 Yngve-Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, hi Rich, really nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover.